Nu ska jag sjunga en visa om arbetsförmedlarens vardag. När man är statlig tjänsteman så tycks gemene man ha fördomar minsann om att vi mycket lite kan och mycket lite har att göra. Jag vill på detta råda bot och vänder mig emot både spydighet och hot. Dags nu att sätta ner en fot och detta vill jag ni ska höra. Ja, det är dags protestera och mycket tydligt markera och framförallt informera om allt vad vi ska leverera. Och att det är politiken, man ska rikta kritiken som gör att folk blir besviken. Och sen så styrs vi av tekniken och allt vad detta innebär ska redovisas här. Ni vet ju hur det är, framstår man sen som sur och får detta här med sin förklaring. Nya system och stöd i ett, bedömningsstöd är ett som inte på något sätt stärkt yrkesrollen och som gett mig mera skam än tidsbesparing. Och man ska dokumentera och det blir mera och mera. Ja, man kan nästan krävera och kraven de blir bara flera. Jag efterlyser logiken i mycket av metodiken och oavsett statistiken så ökar pressen i praktiken. Först ska man prata som sig bör med den som det berör och lyssna vad de gör. Kolla till vilket lag de hör och matcha tålamodets prövning. Kräv att få se personbevis, vad A-kasse, polis och läsa nyttigvis. Handläggar stöd och givetvis all ny teknik som kräver övning. Aktivitetsrapportera och det ska vi kontrollera. Och vi ska handlingsplanera och än en gång administrera. Tjänstemän i all ära, ja, mycket kan man begära. Men när kasten blir tvära, då är det lätt att börja svära. En vecka ska man blåsa på, bevilja hej och hå, beslut som man blir blå. Ja, då kan alla allting få, nästa vecka ska man spara. Samma system med personal, det kommer tiotal, jag hade mina kvar. Gudskelov har vi snart ett val, så ingen lär väl vara i fara. Positiva till det mesta, ja, det är ju de flesta. Lite tveksamma testa, men hoppas alltid på det bästa. Men som jag sa i ingressen, en del blir pressad av pressen. En del blir sjuka av stressen och det kan knappast vara finessen. Jag har en obetvinglig tro när företag får gro och sökande får ro. Då blir vårt uppdrag till den bro som överbrygger däremellan. Om jag summerar 40 år är prövningen nu svår men kärleken består. Man vill ju tro att bra det går men bättre blir det mera sällan. En GD till fick passera, det har blivit många numera. Och lite kan man fundera vad de de facto har presterat. Trots nog en mängd ambitioner som blir till mål och visioner. Och kostar många miljoner innan det blir till illusioner. Oavsett ålder eller kön på de som står i kön så har de samma bön. Att få ett jobb och få en lön så fort det bara kan vara möjligt. Om jobben faktiskt är för få, har kramarna i kanå, då går vi beten då. Många som styr vill ej förstå, med risk att allt vi gör känns löjligt. Nu ska jag sluta orera, och ni får snart applådera. Det kändes viktigt summera, och rätta till och nyansera. Och få försöka förklara, vill yrkesheden bevara. Och med ömhet försvara, en mycket, mycket tapper skara. Då känner jag så här, sånt som skulle behöva skicka till regeringens Hur känns det? Helt okej.